Hej på er. Oj, vad mycket folk det var. Nasra Krami heter jag och jag kommer närmast från Uppsala universitet. Det har varit en jätteintressant dag. Och det har varit intressant med de här frågorna också på slutet. Och jag vill förstöra festen och säga att jag kommer inte ha några konkreta tips på slutet. Jo, jag kommer ha några tips i alla fall på vägen, men jag hoppas kunna med det jag presenterar inspirera er och väcka lite frågor som vi ska kunna diskutera på slutet. Ja, det jag har gjort, det är lite folk här med mig som jag jobbar med. Det är Milan, Robin och Gullna som är mina kollegor som finns lite överallt. Jag vill ge dem kredit och ha dem med i det här fallet. Det jag ska prata om ingår i ett par projekt, eller del i ett par projekt som jag driver och som är finansierade av Riksbanken och Wallenbergstiftelserna. Och projekten egentligen, grundfundamentet i båda projekten är personlighet. Vad har personlighet för betydelse i olika sammanhang? Och i det här fallet tittar vi på vad är det som driver en person till extrem miljö och vad är det som gör att vi kan, till exempel rekryterare kan se i en person för att intressera honom eller henne för en specifik miljö. Så det här är bara för att säga att i stora drag så är det den forskningen, men det kommer lite andra detaljer. Men om vi tänker så här, om vi ska gå in på tanken om vad är det som får vanliga människor att komma in eller att intressera sig för extrema situationer, så litteraturen idag är ganska delad, jag skulle säga väldigt delad, och det finns stora tjocka väggar mellan olika förklaringar, och det är ofta en förklaring per grupp eller per område som man hanterar. Det är sällan man ser, jag skulle säga att det finns inga forskargrupper som hanterar två frågor samtidigt. Och det vanliga är det att det är antingen folk sjuka, det är liksom en förklaring. Just det, det var en sak till. Mina anteckningar är på engelska, halvtask engelska, men jag hoppas att ni ska inte behöva läsa dem, så följer ni mig så kommer jag guida er genom dem. Men hur som helst, antingen är folk sjuka eller så är det en vanlig person som intresserar sig för det, är liksom någonting i omgivningen som gör det, och eller sociala kontexten som gör att vi hamnar i extrema situationer. De här förklaringarna är lite svåra att köpa direkt, för att det finns mycket som talar för var och en, och det går säkert att kombinera alla de här förklaringarna och hitta en lösning på det här. Men det saknas lite annat också då som jag återkommer till. Det vi tittar på, jag och tillsammans med mina kollegor, det är att vi har tänkt så här, vi tittar på den psykologiska förklaringen, och där finns det en personlighetsförklaring och en socialpsykologisk förklaring. Och vi tänker inte oss en person som är sjuk, som intresserar sig för extrema miljöer i det här fallet. Och sen menar vi att den sociala förklaringen är inte bara social, utan det är faktiskt viktigt att den är psykologisk. I alla fall när vi tittar på den här psykologiska, och att det är den som är viktig och inte för rena sociala faktorer kan vara vad som helst. Alltså konstruktionerna på vägar kan ha någon betydelse för om man tar sig till någonstans till en extrem situation eller inte. Eller trafiken, flygtrafikens tillåtande eller inte tillåtande attityd och så vidare. Det finns massor med faktorer som kan göra det lätt eller svårt för oss, men den psykologiska förklaringen är central, så att säga. Om vi börjar med personlighetsförklaringen, det jag kommer att göra då, det är att jag presenterar lite idéer inom personlighetsförklaringen, och sen berättar jag lite kort om vad vi står i våra studier. Och sen går jag över till socialpsykologiska faktorerna eller förklaringen och presenterar en konkret studie som jag precis publicerat. Så ni får det senaste inom forskningen, så att säga. Vi börjar så här. Varför är ni här idag? Hur hamnade ni här idag? Om ni funderar på det några sekunder.
Och då frågar jag, är ni här av ren slump? Det vore jättetråkigt om ni var det faktiskt. Ni ska ju vara här för att lyssna på mig. Nej, men skämt åsido, det ingen av oss är någonstans av ren slump. Vi planerar, vi är systematiska i vilka miljöer, vilka situationer. Jag kan säga att jag har jobbat i 10 år och kämpat för att komma här och stå och prata. Jag har gått igenom utbildningar och gjort en massa saker och planerat och lovat min mamma och pappa och en massa. Jag har gått igenom en lång väg för att komma dit. Men sen till vardags gör vi faktiskt saker som ibland tänker vi, det här var slump, jag hamnade där av en slump. Men det, om vi tänker efter, så är det faktiskt ganska sällan det är så att vi hamnar. Ett fik som ni har fikat på, är det av slump? Nej, vi tittar, vad är det för människor? Har jag varit där? Vem har varit där? Hur ser det ut? Är det vintage eller inte? Och är det modernt? En massa idéer som det ska matcha med hur vi är som personer, med vår personlighet egentligen, för att vi ska kunna hamna där. Vi hade kunnat vara en konferens för hjärtkirurger eller för ekonomer som vill lösa vårdskrisen, så att säga. Men vi är inte där. Vi är specifikt i det här sammanhanget. Hur som helst, det här är för att prata om extrema situationer och inte fik och här. Så här är personer som har hamnat någonstans. Och då kan man undra, har de hamnat där av slump? I alla fall i de här fallen kan vi säga absolut inte. Till exempel Charles har bett och bugat för att komma till den enheten där han hamnade och misshandlade fångar interna. Så, och han har en lång historia av brott, misshandel. Han har misshandlat alla flickvänner han har haft under alla år. Det finns en lång historia av saker i hans bakgrund som gör att vi kanske ska inte tänka, nej, men han hamnade där av en slump och så var det situationen som gjorde honom stressad och så gjorde han så med fångarna. Det är väldigt tveksamt att det skulle vara så. Det fanns faktiskt folk som var andra som var där också. Sen om vi tänker av slump eller inte, Joseph Darby var där också. Det är han som var upphovet, alltså det är han som gav upphov till att det hela avslöjades. Det är han som läckte till media eller skickade faktiskt bilder till media för att informera. Det betyder egentligen att situationen, varför blev han inte stressad och misshandlade och kanske till och med slog ihjäl några fångar? Det gjorde han inte, utan han tyckte att det var inte okej. Så det betyder egentligen, det här är inte det enda exemplet, det går att ta ett antal exempel eller många exempel, men det här är ett bra exempel på att situationen i sig behöver absolut inte vara avgörande. Den kanske hjälper, men inte alla, definitivt inte alla, för det hjälpte inte honom för att kunna bli en misshandlare, så att säga, på det sättet som hans kollegor var. Sen om vi tittar på den här kartan, den här är en äldre karta på hur det ser ut med resande till folk som reser till Syrien. Om vi tittar på hur mycket folk engagerar sig och jobbar och kämpar för att komma dit, då kan vi också tänka att det kanske är inte av slump, att de har inte hamnat där av slump. De har sökt sig till en viss situation, extrem situation. Samtidigt som faktiskt miljontals människor, eller i alla fall hundratusentals människor, flyr därifrån i princip samma vägar. Vad är det för skillnad då på de faktorerna som driver dem? Det vi tror egentligen, för att komma till för att sätta en punkt på det här, det är egentligen, vi tror att det är personlighet. Det är sättet hur vi är som människor. Och det finns någon funktion i personlighet som vi kallar för nischbildning. Egentligen det att vi hamnar i situationer som passar vår personlighet. Eller vi letar faktiskt sådana situationer. Och om det inte finns så skapar vi faktiskt situationer som passar oss. Jag brukar säga att det mest extrema exemplet är Nordkorea, där en person har gjort ett helt land så att det passar
honom så att säga. Det finns andra situationer. Jag tänker Breiviks agerande är att skapa en situation. Han har ju planerat och gjort en massa saker. Så det, och vi gör hela tiden sådana beslut till vardags. Från det här fiket till en större sammanhang. Och så skulle vi också tänka i termer när vi tänker på våldsbejakande miljöer. Och hur folk söker sig till dem. Vi har ett antal studier på det här. Vi sitter faktiskt och sammanställer nu ett antal studier som vi är klara med. Där vi har bra indikatorer på att, eller jag skulle säga stark stöd för att uttrycka det lite mer konkret. För att det finns personlighetsvariabfaktorer som driver oss till extrema miljöer. Vi har tittat framförallt på två faktorer. Det finns andra faktorer som är med i bilden, men för att nämna två av dem. Den ena är orädsla, alltså personer som är mindre neurotiska, alltså har väldigt låg neuroticism. Och sen svartvitt tänkande, det gör att man dras till extrema situationer. Och intresserar sig faktiskt för våld, för aggression. Inte bara på individuell basis, alltså att jag inte behöver bli aggressiv gentemot en person som gör någonting, utan bara på grund av att det har hänt någonting med har hänt mig, utan faktiskt för min egen grupp. Så vi har studerat alltså om man tar och kan tänka sig alltså att använda våld för sin egen grupps vägnar. Och det finns stöd för det. Sen det finns ett annat sätt att visa att det finns en personlighet i det här. Och ett sätt att göra det här är det enklaste sättet. Vi tittade på en Nidal, den här personen, det är en amerikan som hade längre period av, jag skulle säga han var i några år i kontakt med ISIS dels anhängare men också rekryter så att säga, som han hade kontakt med och så. Och vi har tillgång till all e-posthantering som han har gått igenom så att säga. Sen den andra personen, det är egentligen en person som vi har slumpmässigt tagit från Nordfronts hemsida så att säga. En användare så på Nordfronts hemsida. Det vi har gjort i det här fallet är att vi har bett två psykologer med ett antal av ungefär 200 frågor. Bett dem besvara frågor och beskriva de här personerna. Och vi har gjort dem helt separat, alltså att bedöma de här personerna. Och då har vi helt oberoende av varandra kommit fram till en sån profil. Och man kan inte överdriva och säga att det är väldigt lik faktiskt. Det är kanske skillnad på nivån, men det kan vi ju tänka oss hur det finns förklaringar till det. Men profilen i sig rent allmänt är väldigt lik. Och det visar att de här har helt olika ideologier. Nidal har islamisk ideologi. Nordfront har mer rasistisk, nazistisk ideologi i bakgrund. Så man kan säga så att det verkar inte ha någon betydelse vilken ideologisk bakgrund de har. Utan det finns någon form av likhet. När vi såg det här, vi tänkte att det här är intressant. Vi vill göra något större, något mer gediget skulle jag säga. Det vi gjorde då det är att vi bad ett antal, vi tog Breiviks programförklaring, eller vad heter det egentligen? Manifest, ja. Vi tog Breiviks manifest och så tog vi ut slumpmässigt olika textbitar. Vi tog sticken så att vi inte förstör sammanhang. Så att vi skapade en A4-sida av texter från Breiviks manifest. Och sen gav vi den till fyra psykologer, utbildade psykologer. Och så gav vi dem 300 stycken frågor. Och så sa vi, det här är en person som vi vill att ni ska bedöma på basis av de här 300 frågorna. Så med de frågorna med de svaren kunde vi för fyra personer, det här är medelvärdet av dem, kunde vi skapa en profil på Breivik. Som vi kom fram till att det såg så här ut. Sen gjorde vi det här för andra ensamagerande. Vi gjorde det faktiskt också för Akilov. Och då såg det så här ut.
helt, det här är alltså fyra personer som har, fyra psykologer som har bedömt den ena och fyra har bedömt den andra. Den andra för Akilovs profil, de vet vem är Akilov, så vi har inte gett dem någon information, vi har inte gett dem någonting, någon text eller bild eller, utan vi har sagt, känner du till händelsen med Akilov? Vi vill att du ska bedöma hur han är som person. Fyra stycken psykologer. Och i det andra fallet, fyra psykologer, varav faktiskt bara en vet att det här är Breivik. Och resultaten liknar varandra om vi är med, har med eller utan den här personen. Så egentligen man kan säga så här, det finns en stor likhet, vi överdriver inte. Sen det gjorde vi också, för man kan säga så här, man kanske bedömer alla människor på det här viset. Det vi gjorde, vi frågade faktiskt psykologerna om deras egen personlighet. Nu är ni nyfikna på hur det skulle se ut. Så här såg det ut. Det, jag skulle säga, det är definitivt en skillnad. Men kanske det finns likheter till exempel på att de är lika neurotiska som de här. Men det finns stora skillnader. Jag avgör till exempel, om ni tänker på den här sista, är psykopati. Alltså psykopatiska drag egentligen. Där ser vi hur tydligt de skiljer sig och hur lika Akilov och Breivik är. Så det här är egentligen vad jag vill säga egentligen. Det finns det finns någon form av personlighet som gör, eller en profil, personlighetsprofil för att vara lite mer försiktig, som gör oss intresserade av extrema miljöer eller av att döda andra människor helt enkelt i det här fallet. För att ge ett annat exempel. Det här är vi studerar, jag tillsammans med mina kollegor på FOI studerar, jag jobbar delvis där också, studerar hatkommentarer. Vi har utvecklat olika system för att studera hatkommentarer. Det vi gjorde, vi gjorde en studie rätt nyligen på vilka är det som uttrycker hatkommentarer mot journalister. Och då analyserade vi ungefär 8 miljoner kommentarer som fanns på olika plattformar, till exempel Flashback. Det vi gjorde, vi tog de topp 20 personerna som uttryckte mest hat av alla hatare som vi hittade i de här datan. Det vi gjorde då, vi tog bort hatkommentarerna och skapade en personlighetsprofil på dem genom en databaserad personlighetsprofil. Då ser personlighetsprofilerna så här ut. De är extremt lika. Jag skulle säga så här, vi till och med misstänkte att det kanske ett par av dem är samma personer som figurerar med olika namn. Men det är fortfarande ganska, det är osannolikt att vi har såna tekniker för att upptäcka. Vi har inte gjort det i det här fallet faktiskt. Så vi tror fortfarande att det är 20 olika personer. Men säg att vi har missat, så är det ett par stycken av dem kanske är samma personer. Men det är fortfarande en stor likhet på hur och de är lägst på vänlighet allihopa för att utifrån sina andra personlighetsegenskaper. Så vad de här resultaten och tillsammans vår andra studie visar, att det finns faktiskt en gemensam personlighet för en person. Och det här är, den här personlighetsmodellen är absolut inte någon, alltså det är inga sjukdom. Här på den här modellen kan jag mäta alla er och alla ni kan ha en profil som är normal. Och det är inget fel på någon av oss i alla fall så att säga. Så det finns en normalitetstanke i det här, att vi utifrån normal personlighet kan se och upptäcka så att säga. Sen kan man säga så här, jag vet inte om ni har nämnt det tidigare, apropå normal eller inte normal, när vi letar efter, eller jag skulle säga, nu pratar jag om forskare faktiskt och inte folk som poliser eller så. När vi letar efter en profil som är farlig eller så, eller vem söker sig till extrema miljöer eller vem är intresserad av våld, ofta tittar vi efter sjukdomar, är personen schizofren eller inte och så vidare. Så vi har missat ganska mycket.
Och vi har missat också det faktum att de flesta till exempel självmordsbombare är faktiskt välutbildade. En typisk självmordsbombare är civilingenjör, som är ingen fel på. Som är, alltså, inte en, har en klinisk diagnos i den bemärkelsen. Så då får vi, liksom, vi får omvärdera det här. Är det sjukt? Ja, det finns säkert ett antal som har problem, men det finns ett stort antal som faller inom normalitetsgränsen. Jag menar, jag brukar säga så här, Breivik må vara en extrem person, men han hamnar faktiskt inom, alltså skulle vi kunna se normalitet som normalitet, så är han faktiskt ganska, alltså om han inte var normal så skulle han inte kunna planera det här. Det är fullständigt omöjligt. Okej. För att ta upp en socialpsykologisk faktor i det här sammanhanget, som jag tror är också viktigt för att göra det, så att säga, för att också visa att vi tittar på både personlighet och socialpsykologiska faktorer, och vi menar att båda är viktiga. Det här resultatet kommer från en artikel som har precis blivit accepterat och som vi tror att det kommer att komma utnyttjas av olika grupperingar på olika sätt. Så jag vill liksom vara försiktig lite med resultatet och vara lite noga. Men hur som helst, om vi tänker så här, det vanligaste det är att man tror att i västvärlden, att man tror att en terrorist kommer utifrån. Det är den mest typiska tanken vi har. Trumps exekutiva order och den här barriären som man bygger i Ungern och många andra länder också faktiskt, är ett intressant bevis på att man vill ha en mur för att stänga ut de som kommer och är terrorister. Samtidigt så visar det sig när man gör granskningar av, det finns flera reviews numera, flera översiktsartiklar på vilka är det som begår terrordåd i Europa. I USA är det redan över 60% av dem har man konstaterat är födda och uppvuxna i USA. I Europa finns det också ett stort antal. Jag tror att den siffran är strax under 50% i Europa, framförallt på grund av statistiken, mycket med genom statistiken från Frankrike där vi vet att många är födda där. Där är majoriteten, så att säga, födda och uppvuxna i Frankrike. Och då frågade vi oss, i det här sammanhanget frågade vi oss, vad beror det här på? Kan det vara så att de känner sig, låt säga, för lite slarvigt uttryckt, lite mer diskriminerade? Ett bättre ord för det här är förfördelade, så att säga, de här som är födda, personer som är födda i de här länderna. Det vi tittade på, i ett antal länder, vi tittade på Danmark. Vi började faktiskt med Danmark med 3 studier. Sen körde vi en studie i Sverige, sen en studie i Belgien. Och sen så har vi en studie som är en större studie där vi har deltagare från ungefär 20 länder. Varav 10 länder har vi ett större antal deltagare som vi kan lita på mer, så att säga. Vi tittade på det mycket enkelt. Om man var född i det landet och uppvuxen, eller om man hade emigrerat som vuxen, så att säga. Och sen tittade vi på, kunde man tänka sig använda våld? Var man arg på basis av sin grupptillhörighet? Upplevde man orättvisa? Och hur mycket identifierade sig man som muslim, så att säga? För alla de här var muslimer, så att säga. Födda muslimer i alla fall. Det vi hittade i den här studien, det är att i alla våra studier, i alla 6 studier plus en 7:e studie som vi körde, är de som är födda i väst och uppvuxna i väst, de har högre, de är mer intresserade av våld, de är mer arga, de upplever mer orättvisa och de identifierar sig i högre utsträckning som muslimer. Så de är egentligen, man ska säga så här, plötsligt är de mer muslimer än någon som har precis flyttat hit. Väldigt intressant. Men intressant för sig det här, men det som hände det att vi tänkte det här, det här förklaras av en enda sak, och det är att känna sig förfördelad. Och att känna sig diskriminerad.
Och det gjorde det faktiskt. Så när vi, så fort vi tar hänsyn till den faktorn, då försvinner alla skillnader mellan infödda och utlandsfödda, immigrerade. Och då menar vi, det måste vara på grund av olika saker. Och en sak som är viktig, det är att de som är infödda, det är klart att de jämför sig med infödda svenskar, så att säga. Så andra generationens invandrare jämför sig med svenskar, som de egentligen, som de är mer associerade med och är lika, och i alla många, skulle säga i många avseenden. Så, och det är klart att de också känner mer frustration. En hypotes vi hade också, att det är egentligen de som har flyttat hit i vuxen ålder, de har ofta flytt krig. Så de är egentligen tacksamma. De säger att bara jag lever, det gör ingenting. Diskriminering gör ingenting, så att säga. Bara jag får fristad, så att säga. Så det finns en sån tanke bakom det här också. Det som är intressant också, för att också lite nu på slutet när jag ska svara på vad ska vi göra med det här, är att faktiskt att det är väldigt, det jag skulle säga, det är ironiskt eller också tragiskt att de som är födda här i Sverige eller i västvärlden bidrar egentligen till grupper som förstörde livet för deras föräldrar i sin tur, så att säga. Så det är en ironisk eller tragisk komponent i det här som är intressant. Jag hoppas att jag inte körde för fort, och jag är klar, så jag tar gärna emot frågor. Tack. Du kan sätta dig också. Vi har bara några minuter, men du fattar ju vad jag tänker fråga ungefär. Vad är nu de praktiska slutsatserna? Vad vill du skicka med utifrån allt det här intressanta du har redovisat? Alltså jag tänker så här, att vi tenderar att kategorisera, och jag tror att den här i alla fall sista studien kanske kan få oss att kategorisera lite mindre och tänka lite. Vad menar du med kategorisera? Ja, alltså att vi tänker, låt säga så här, när vi sitter och har utslutningslistor på vem som ska titta på eller inte, och om en person är i riskzonen eller inte, så ska vi kanske vara försiktiga med de listorna och tänka, bara för att en person är född i Sverige behöver man inte utslutas från att vara våldsbejakande. Det är liksom bara en intressant fråga. Och sen menar vi att det finns en gemensam nämnare för våldsbejakande personer, och det tror jag är en styrka i vår, vi kommer att få starkare verktyg, för vet vi bra om den ena miljön, så kan vi faktiskt nyttja kunskaperna för andra miljön, i alla fall vad gäller personvariabler, vad gäller hur folk konkret, vad gör man då utifrån det du säger? Det är väldigt svårt. På 2 minuter, kom igen nu. Ja. Nej, men det kan jag faktiskt. Alltså, det här är ju ren grundforskning, så det är extremt att stretcha det. För normalt brukar man säga så här, grundforskning kommer fram till lösningar inom teknik i alla fall efter 10 år, inom psykologi cirka 20 år. Okay. Så, för att göra dig lite besviken här. Ja. Men du var ju inne på, jag tyckte det var väldigt intressant, du använde ordet förfördelad, utanförskap är ett annat sätt att förmodligen säga samma sak. Är inte det också en viktig slutsats av det du har pratat om, att försöka att minska utanförskap? Det är ju inte så enkelt, absolut. Jag inser det, men ändå. Absolut, absolut. Att det ligger, alltså att det kanske, de barriärer kanske inte är lösningen, utan att vi ska behandla varandra bättre, så att säga. Ja. Och minska utanförskap och diskriminering, definitivt. Och ja, en sista fråga då, om du nu hade, Morgan Johansson är ju inte kvar, men om du hade någon politiker här och skulle ett medskick, vad tycker du att politiken ska leverera utifrån dina slutsatser? Oj, oj, oj. Du, oj, nu pressar du mig. Det var du som skickade med frågan. Nej, alltså, jag tror att, alltså, jag menar, det är väl Morgan Johansson och hans kollegor som kan ha de har de instrument som kan bekämpa diskriminering bättre. Det är klart att jag kan till vardags bidra på mitt sätt, men
det finns strukturell diskriminering som han gör bättre åtgärder mot än vad jag skulle kunna göra. Nej, men jag menar att medskick till politiken, så jag menar inte att du skulle göra det. Nej, innan du får din applåd så ska jag säga att det här är ju en konferens i Sverige, så nu måste vi fika. Så nu är det 20 minuters fika, vi samlas igen 10 över 3 och en rejäl applåd.